Vad tjänar man egentligen som svensk kreatör på en månad? Det ska vi tillsammans ta reda på idag. För er som är nya på kanalen så heter jag Vincent och jobbar som humorkreatör på internet. Jag har jobbat med det här i över 5 år men har kunnat leva på det heltid i cirka 3 år. Så idag ska jag helt enkelt berätta vad jag tjänade under november månad. Och nu menar jag alla inkomstkällor. Allting från Snapchat till reklamlänkar till samarbeten till... Ja, ni fattar. Finns det någon del ni är extra intresserad av så har jag delat upp YouTube-videon i olika kapitel så ni kan gå in och gräva djupare i till exempel Snapchat. Inte nog med att jag kommer berätta exakt vad jag tjänar. Jag kommer även gå igenom lite arbetet bakom och kraven som finns för att faktiskt tjäna pengar på sociala medier. Ifall någon av er där ute är intresserad av att ha samma yrke i framtiden. Och en sista sak innan vi sätter igång. Det är väldigt viktigt att definiera vad tjäna betyder. Summorna jag tar upp inte är vad som kommer in på mitt privata bankkonto utan det går in på mitt företagskonto och därifrån betalar jag ut lön. Och jag betalar inte ut alla de här pengarna i lön, det ska ni veta. Då så, vi sätter igång. Första saken jag kommer gå igenom är Snapchat. På Snapchat har jag 114 000 följare just nu och jag lägger ut stories dagligen. Men jag lägger även ut på Spotlight, vilket är Snapchat-version av TikTok. För att tjäna pengar på Snapchat behöver du uppfylla vissa krav. En offentlig profil med minst 50 000 prenumeranter. Så ser ni en kreatör säga, vi firar 50 000 prenumeranter. Då vet ni varför. Över 25 miljoner visningar eller 12 000 timmars visningstid på sin offentliga profil under de senaste 28 dagarna. Detta når man upp till genom att posta regelbundet helt enkelt. På tal om det. Ska ha publicerat till sin offentliga story i 10 dagar med minst 20 snappar varje dag under de senaste 28 dagarna. Vilket heller inte är svårt att lyckas med om man postar regelbundet. Man behöver vara minst 18 år och publicera annonsvänligt innehåll och även bo i Sverige. De förklarar även vart pengarna kommer ifrån. Snapchat publicerar annonser mellan snapparna i en offentlig story och skapare som är kvalificerade för programmet får betalt baserat på de intäkter de genererar. Som med andra ord får vi betalt för reklamen mellan varje story. Eftersom jag är 24 år gammal använder inte jag Snapchat som kontaktväg utan jag använder det enbart för att posta stories. Men på grund av det kan jag se hur mycket jag använder appen varje vecka. Skärmtiden på min telefon visar alltså exakt hur mycket jag använder för att posta stories. Senaste veckan har jag 11 timmar och 30 minuter. Tar vi det gånger 4 så blir det cirka 46 timmar på en månad som jag lägger på Snapchat. Och nu till det roliga, hur mycket tjänar jag faktiskt på de här timmarna på Snapchat? Snapchat är lite knepigt för de betalar ut en summa per dag. Så nu måste jag sitta och plussa ihop 30 dagar med utbetalningar för att få månadens summa. Men vad gör man inte för sina tittare? Vi har ett resultat och på Snapchat så landar vi på 58 286 kronor i november månad. För att vara helt ärlig så har detta varit en bra månad. Det kan variera mellan 30 till 70 000 per månad. Som sagt så hänger det på hur mycket man lägger ut. Och ja, jag har väl varit driftig den här månaden. Om man kollar på influencer stories regelbundet så lägger de ibland upp reklamlänkar eller adlinks. Det finns flera företag som använder sig av detta. Adlinks är ett sätt för kreatörer att tjäna lite pengar på att rekommendera produkter. Så säg att någon frågar mig vart mina skor är ifrån. Då kan jag som kreatör hitta skorna hos en återförsäljare, omvandla den länken till en adlink, lägga upp den på min story och varje gång någon klickar på den länken då får jag en viss summa. Och det kan vara allt från 30 öre till 2 kronor per klick. Så hittar man en välbetalande länk som ger 2 kronor per klick och man får 10 000 klick på den, ja då har man som kreatör tjänat 20 000. Reklamlänkar är väldigt svårt att definiera arbetstid på. Det hänger ju lite på hur mycket jag orkar och hur mycket jag vill. Det kanske tar 2-3 minuter att hitta en produkt, skapa en länk, lägga ut den på valfri story. Sen behöver inte jag som profil göra mer utan då är det tittarna som klickar på länken och då tjänar jag pengar. Så det är passiv inkomst. Passiv om man kan säga så. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag inte får så många klick på mina länkar men det är ändå en extra inkomst som jag vill visa för er. Och då kan jag se att i november månad har jag tjänat 10 448 kronor och 79 öre. Och det var reklamlänkar. Vi ska heller inte glömma YouTube. Jag menar ni kollar ju ändå på en viss kanal just nu. På YouTube har jag huvudsakligen lagt upp enbart shorts i november. Precis som Snapchat så finns det krav på YouTube för att tjäna pengar. För att tjäna pengar på shorts så behöver du 500 prenumeranter med 3 offentliga uppladdningar under de senaste 90 dagarna. Och antingen 3000 giltiga offentliga visningstimmar under de senaste 12 månaderna eller 3 miljoner offentliga shortsvisningar under de senaste 90 dagarna. Då kan du tjäna pengar på shorts. Grejen är att shorts inte betalar lika mycket som vanliga YouTube långformat videos. Så i november månad har YouTube tjänat mig 3986 kronor och 38 öre. För lite perspektiv så tjänar jag 36 kronor per 1000 visningar på vanliga YouTube videos, men bara 1 krona och 11 öre per 1000 visningar på shorts. Så tyvärr skulle jag inte säga att man kan leva på att vara shortskreatör på YouTube, men jag är fortfarande tacksam att jag tjänar pengar. När det kommer till arbetstid på TikTok, Instagram och YouTube och även Spotlight på Snap så är det lite svårt att definiera för jag skapar ju en video sen lägger jag ut den på de olika plattformarna. Men enbart innehållsskapandet skulle jag säga att per video lägger jag i snitt 1 timme. Och på den timmen ingår manuskrivande, filmning och redigering. Sen finns det såklart videor som tar längre tid, det finns videor som tar kortare tid. Men ett ungefärligt snitt är 1 timme per video. Sen får jag betalt olika per plattform jag lägger ut på, men det kommer senare. TikTok är den plattformen där jag har mest följare, räckvidd och visningar. Och jag kan tänka mig att många av er är nyfikna hur mycket jag tjänar där. Så på mitt TikTok-konto med nästan 500 000 följare har jag tjänat hela 0 kronor under november månad. Men va? Tänker ni nu?
Tyvärr är det ju så att TikTok i Sverige inte betalar något för enbart visningar. Creator Fund, som det heter, finns ju inte i Sverige eller Norden, vi har förstått. Det finns i USA och en del av Europa, men just Sverige har inte det. Så TikTok-kreatörer tjänar ju ingenting på sina visningar. Det man som TikTok-kreatör tjänar pengar på, det är ju reklamsamarbeten. Så det ska vi gå igenom nu. Hur det funkar med reklaminlägg är väldigt, väldigt intressant. Jag har ju mina kontaktuppgifter på varje konto, så om ett företag vill kontakta mig, då kan de mejla mig. Mejlet brukar se ut så här. Hej Vincent, vi kommer från det här varumärket. Vi skulle jättegärna vilja jobba med dig i form av att du lägger upp en video om vår produkt. Vad kul, det gör jag jättegärna. Har ni tänkt någon budget ungefär? Vi har en budget, men vi vill gärna höra ditt pris. Vad roligt, så här mycket pengar tar jag för en publicering på mina olika plattformar. Vad bra, vi är mest intresserade av en publicering på TikTok, så vi är redo att betala det priset. Här kommer en brief, alltså information, om vår produkt och vad vi vill att du framhäver. Fantastiskt, då skriver jag ihop ett manus till er och återkommer inom någon dag. Sen skriver jag ett roligt manus och skickar till dem. Vi älskar det här manuset, du kan börja filma. Eller? Okej, det här manuset var kul, men kan du ändra de här två punkterna? Jag fixar det och så börjar jag filma. Sen producerar videon genom att filma och redigera och skickar till kund. Den här videon blev ju fantastisk, vilken dag kan du lägga ut det här? Vad sägs om torsdag nästa vecka? Det blir super! Videon publiceras på torsdag och cirka en vecka efter videon varit ute vill kund ha statistik, alltså hur videon har gått. Efter statistiken är inskickad till kunden så får jag skicka en faktura till dem, där de betalar mig. Och ett standardsamarbete kan ta allt ifrån 3 timmar till 12 timmar. Det hänger lite på hur mycket man måste jobba fram och tillbaka, mejlande, ni fattar. Jag gillar också att vara mer professionell när jag jobbar med kunder, så därför lägger jag mer tid på att vara professionell och mer ordentlig, både i mitt mejlande men också produktionen. Jag skulle inte säga att det finns några krav för att göra ett reklaminlägg, men betalningen hänger ju på hur stort konto du har och vem du är som profil. Tyvärr kommer inte företag betala lika mycket om man är en mindre profil eller inte har lika mycket följare eller tittare eller engagemang. Så mitt bästa tips är att bygga upp en följarbas och kontinuerligt posta vanligt innehåll som går bra. Vad det är måste man komma fram till själv. Men när man väl får rullning på sitt innehåll, då kommer företagen komma. Förutsatt att du gör reklamvänligt innehåll. Så hur mycket har jag faktiskt tjänat på reklaminlägg den här månaden? Det ska vi ta reda på nu. Vi är tillbaka vid datorn och nu ska vi räkna ut totala reklaminlägg. Här kommer jag tyvärr vara lite tråkig då alla samarbeten är ju under sekretess, så jag får inte gå in och säga att det här varumärket har betalat mig så här mycket. Det jag kan ge är en totalsumma för månaden. I november månad har jag lagt ut samarbeten på både Instagram och TikTok och plattformarna varierar pris detta då jag har olika mycket följare och olika mycket räckvidd på de två plattformarna. Med det sagt så har jag under november månad fakturerat för 326 000 ex moms. Som ni kan se så är det reklamsamarbeten som man som kreatör tjänar absolut bäst på. Så där har ni alla sett jag tjäna pengar som kreatör. Jag vill verkligen inte att ni ska uppfatta mig som skrytsam i den här videon. Mitt mål med den här videon är bara att ge er en insyn i hur det är att jobba som kreatör. Som jag sa i början av videon så tar jag verkligen inte ut alla de här pengarna i lön, utan det här är pengar som går in i mitt företag. Man får tycka vad man vill, men alltså helt ärligt, influenceryrket är ju moderna marknadsföringsbyråer. Vi driver företag som marknadsför andra varumärken. I november månad så tjänade jag in 398 721 kronor och 17 öre. Jag kan ju inte göra en sån här video utan att säga att jag är så sjukt tacksam till alla er som kollar på mina videos och som möjliggör för mig att kunna jobba med det jag gör. Om ni tyckte om videon och inte redan prenumererar på kanalen så får ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen, då blir jag väldigt glad. Gilla gärna videon och kommentera något kul så ses vi i nästa video. Ha det bäst, hej!